Jag tänkte presentera nya Garmin Fenix 7. Det här är ju en väldigt efterlängtad produktuppdatering. Och precis som tidigare versioner av Fenix så finns det olika storlekar. Jag håller i den som heter 7X. Sen finns även den vanliga 7an och en lite mindre version som heter 7S. De är lika varann förutom boetten och lite grann versionerna med glas och sådär. Just 7X skiljer sig bara på ett sätt, att den här har en ficklampa som man kan tända upp, en riktig ficklampa. Så det är en lite kul detalj. Garmin har jobbat väldigt mycket med uppdateringar på Fenix 7. En stor grej är solcellsladdningen. Den har förbättrats väsentligt så ger mycket bättre batteritid. En annan väldigt viktig uppdatering är något som man kallar för multiband GPS, vilket ger mycket bättre precision på kartor, så det ser inte ut som man har sprungit ut i vatten om man sprungit på en stig till exempel. En annan uppdatering är att den har fått touchskärm i menyerna. Man startar och stoppar klockan som vanligt med knapparna, vilket det känns säkert. Men när man är inne i klockans menyer så är det lätt att navigera och använda touchskärmen som fungerar väldigt bra. Minnet också förbättras väsentligt så att man får in mer kartor och mer musik i klockan. En helt ny spännande funktion som jag tror kommer bli väldigt omtyckt på Fenix 7 är något man kallar för real-time stamina. Man har en display där som visar hur mycket energi man har kvar om man håller en viss fart. Just för att man ska kunna optimera sitt träningspass och ha liksom bra med krafter kvar hela vägen. Även bra på tävlingar som långlopp och så att man ser till att man håller en jämn nivå och inte tar slut. En annan väldigt bra uppdatering är just pulsmätningen på handleden. Garmin kallar det här för generation 4. Och jag är faktiskt riktigt imponerad över hur bra den mäter. Jag har testat och jämfört med pulsband. Och på distanspass fungerar det klockrent. Däremot tror jag fortfarande så att när man kör intervaller och väldigt varierad träning så är nog pulsband ändå att föredra. Men pulsmätningen på handleden har blivit väldigt mycket bättre. En annan modell från Garmin som släpps samtidigt med Fenix 7 är Epix 2. Man kan säga att det här är en Fenix 7, men med skillnad att den har en OLED-skärm, alltså en mycket ljusstarkare skärm som på en mobiltelefon. Så kanske ännu lättare att bläddra i menyerna med touchskärmen, och framförallt så syns siffrorna väldigt tydligt. Den här får lite kortare batteritid i och med att den inte har solcellsladdningen, men det är väldigt bra batteritid ändå. Fenix-modellerna från Garmin är ju fullproppade med funktioner. Det är liksom toppmodellerna för den som vill ha allt. Och med de här uppdateringarna så har den blivit kanske ännu mer intressant och ännu vassare.